min man som gör det här 25 centimeter längre än jag ska börja göra om vi ska dansa. Den får ni jättegärna sjunga med på faktiskt, för att i refrängerna så kommer, man, kommer jag sjunga Hi, Jesus, kommer det komma hela tiden tre gånger på raken. Så sjunger jag lite annat emellan. Den får ni.